Hej allesammans och välkomna tillbaka till ytterligare ett reklamsamarbete tillsammans med Lyko. Ni vet att jag älskar att jobba med Lyko och jag vet att det är ert absoluta favoritsamarbete. Så here we go denna månaden också. Idag ska jag hjälpa er att bygga den perfekta nybörjarhudvårdsrutinen. Eller hudvårdsrutinen som passar alla som vill gå tillbaka till basics, du vet, hålla det liksom enkelt men ändå som funkar och du vet så. Hudvård är komplicerat och vi behöver inte alltid göra det så himla komplicerat. Ni vet ju redan att Lyko har ju ett otroligt stort utbud, sortiment, whatever du vill kalla det. De har smink, parfymer, hårvård, hudvård etc. Och de har jättemycket hudvård och det tänkte jag fokusera på idag. För det är länge sedan vi gjorde en riktig fokus. Så jag kommer att med hjälp av produkter, jättemycket produktrekommendationer, kunna bygga din perfekta nybörjarhudvårdsrutin till ett väldigt bra pris. Alla de här produkterna är helt klart i budgetspektrat eller i den prisvärdiga kategorin. Förutom en enda produkt och jag kommer motivera det varför den inte är egentligen i det spektrat. Idag när den här videon går live så är jag på förhoppningsvis en afrikansk ö som heter Zanzibar och solar och dricker drinkar för er skull. Men givetvis så ska contenten upp ändå. Så jag kommer kanske inte kunna svara på alla frågor precis den här dagen. Så hjälp varandra, referera till andra. Jag kommer att länka mina andra gamla hudvårds för nybörjare videor ish här nere om ni vill ha mer inspiration för vilka steg som är allra viktigast och så, men jag ska givetvis försöka att ta med allting här. Men Lyko har en fantastisk utbud utav hudvård och jag tror att definitivt att ni kommer hitta någonting som ni gillar. Men nu börjar vi med det steget som är allra viktigast för huden. Jag har inget smink på mig idag för att jag vill att ni ska se hur min hud verkligen ser ut och att alla hudar ser olika ut. Jag har lite finnar, jag har lite småsår, jag har lite blämmor. Man har det, det är hud, det är okej. Men det viktigaste steget, förutom solskydd, det kommer jag prata om i slutet, är ju givetvis en rengöring. Och jag rekommenderar alla människor, oavsett om du har smink eller solskydd eller ingenting på huden dagtid, att dubbelrengöra huden. Och vad gör en dubbelrengöring då? Jo, man använder en oljebaserad rengöring först för att lösa upp smuts, oljor, olja löser olja etc. i i ansiktet. Man masserar in det, sköljer av det och sen går man in med en rengöring som tvättar ansiktet helt enkelt, rengör ansiktet. Så först löser man upp och sköljer bort smink, solskydd, oljor, orenheter och sen rengör man huden. Det är det sättet inom hudvård som jag tror att flest människor skulle se skillnad på. Mer än om du lägger på extra serum eller dyra krämer, så är dubbelrengöring ett absolut måste. Och det första steget i en dubbelrengöring, det är då en oljebaserad rengöring. Och jag har två stycken förslag till er. Det här är två stycken som jag tycker jättemycket om. För det första så är det något som jag pratat om otroligt mycket nu under Black Week och allt som har varit. Och det är Indie Beauties Antioxidant Cleansing Balm. Och den här kostar strax över 100 lappen. Det är ett balm som är ganska tjock i konsistensen, som man helt enkelt masserar in i huden. Man masserar, värmer den först och masserar in den och sedan sköljer man av den. Du kan också använda någon typ av liten så här cloth, alltså du vet, liten handduk och så. Jag kan länka mina absoluta favoriter ifrån Brushworks här nere. De brukar tyvärr vara i slut i lager på Lyko, men lagom tills ni får den här videon, vilket är en liten stund framåt eftersom jag förespelar den här, eftersom jag ska till Zanzibar, så hoppas jag att den finns i lager. Men de är absolut bäst. Jättetrevlig första stegsrengöring som verkligen löser upp allting. Vattenfast mascara, alla typer av solskydd, hur tungt eller lätt smink du än har. Sen har jag en ny favorit som verkligen är ny för mig. Det står till och med ny på den. Och det här är från märket CeraVe, som jag kommer prata om otroligt mycket i den här videon. CeraVe är ett dermatologmärke från början, jättepopulärt bland hudläkare och hudterapeuter. Väldigt basic hudvård som verkligen gör det den ska, men inte så mycket mer än så. I Sverige finns inte så jättemycket av CeraVes aktiva produkter, utan det är rengöringarna, krämer och så. Och de är bäst. Det är verkligen det absolut bästa. Ni ser också att de kommer i en otroligt stor förpackning. Det här är nästan 500 ml. Och det här är då CeraVes Hydrating Foaming Oil Cleanser. Den här går att använda som den enda rengöringen om du är väldigt torr. Gör då bara den här två gånger. En gång för att lösa upp allting och en gång för att
rengöra huden. Men det är en olja som blir väldigt, väldigt, med vatten så emulerar den. Det gör också In The Beauties, men inte riktigt lika mycket och lika fort. Den är helt enkelt inte lika, vad ska man säga, heavy som ett cleansing balm eller så kan vara. Den här är super, super trevlig. Den är också framtagen speciellt för både, det står also for baby och atopic prone skin. Så om du har atopisk eksem som jag har till exempel, om du är känslig, om du är torr. Det här är ett superklipp. Otroligt bra pris för 473 ml. Antagligen typ den bästa oljerengöringen prismässigt som ni kan hitta. Sjukt bra, sjukt billigt och det finns jättemycket från CeraVe. Jag kommer prata om minst en produkt till. Nej, jag har två produkter till från CeraVe att prata om idag. Jättebra, jättebasic. Perfekt också att ha typ i duschen hemma och så. Om ni har kanske en partner som inte brukar ta hand om sin hud, men ni ändå vill att de tvättar ansiktet och sådär, eller de vill själva, whatever. Ställ den i duschen etc. Så det här är en jättesnäll och jättetrevlig rengöring. Som första stegsrengöring gillar jag den bäst för att jag är van vid det sättet jag gör. Men om du är väldigt, väldigt torr eller väldigt, väldigt känslig, kör två gånger med den här. Jag skulle säga att balmet funkar på alla hudtoner, eller ja, det är också givetvis, det var inte det jag skulle säga. Alla hudtyper. Vi har, första stegsrengöringen har inte jättemycket med hudtypen att göra, men den här går absolut att använda som den enda rengöringen. Superbra tips, jätteviktigt steg. Sen kommer vi till det faktiska rengörande steget, alltså då andra steget i rengöringsrutinen. Jag har också produktrekommendationer om man bara vill ha en enda produkt. Jag kommer till den alldeles strax. Men då har jag egentligen två varianter som jag tycker funkar otroligt bra, som är väldigt basic och bra att börja med. För det första så har vi återigen från märket CeraVe. Det här är deras Hydrating Cleanser. Och det här är mer en lotion i konsistensen. Tänk er hur en traditionell lotion på pump brukar kännas. Och den här är, det som är bra med de här är att de är helt fragrance free också, vilket man oftast kan tendera att vara lite om man är känslig eller så. Perfekt om du är torr, känslig, väldigt acne prone och så, att du känner att en vanlig rengöring som löddrar mycket torkar ut din hud väldigt mycket, då är den här typen av rengöring helt fantastisk. Jag älskar också att den här är, vad ska man säga, den skyddar både hudbarriären, bygger upp hudbarriären, det är massa ceramider och härligheter, och de här två ihop är en jävla dröm. Alltså en jävla dröm. Och de är återigen så billiga, alltså det är oslagbart vad billiga de här är. Perfekt för de där hemma som inte vill ha en komplicerad rutin, precis börjat. Perfekt för alla er som ska köpa julklappar till, eller vill hjälpa för den delen, till tonåringar, whatever. Det här är en så bra rengöring. Har man mycket akne och sånt när man är yngre, så är det här också en jättebra rengöring. För att man ska inte, tvärt emot allting som ni någonsin har lärt er, så ska man inte torka ut akne, speciellt inte tonårsakne. För att då kommer det antagligen bli ännu mer, de blir fula, de torkar konstigt, du får ärr av dem på ett helt annat sätt som om du pillar dem och så. Jättebra alternativ för alla. Det här, de här två rengöringarna är verkligen för alla. Alltså jag har jättesvårt att se. CeraVe har också fler rengöringar om ni vill ha någonting annat. Deras salicylic acid rengöring till exempel är supertrevlig på en oljig hudtyp som verkligen truly är oljig liksom. Men CeraVes rengöringar är helt fantastiska. De här i kombination är jättebra. Men om man då vill ha den här squeaky clean, och ni som vet, ni vet vad jag menar, men jag ska förklara mig. Om du är så här, jag vill ha en konsistens som en tvål, jag vill att det löddrar, eller du använder typ en Foreo eller någon annan typ av verktyg för du kanske gillar det, eller du har fått den i julklapp, eller ja, du ska ge bort en Foreo och vill ha en bra rengöring till det till exempel, då älskar jag Hiccups senaste rengöring. Jag har inte älskat alla Hiccups rengöringsprodukter, jag tyckte att de var bra, men inte mer än bra. Den här däremot är en ny favorit hos mig trots att jag är torr. Jag älskar den här tillsammans med ett verktyg. Det här är alltså Hiccups It's All Clear Cleansing Gel. Och jag tycker generellt att Hiccup är ett väldigt, väldigt bra hudvårdsmärke. Jag hade hållit mig borta ifrån ansiktsmasken, för, alltså den som är rosa tub, för den har jag sett så många människor få en reaktion på. Inklusive mig själv. Så den hade jag hållit mig borta ifrån. Utöver den så tycker jag jättemycket om allting som jag testat ifrån Hiccup. Jag tycker att allting är bra, den här är väldigt bra. Så vill man ha en tvålig konsistens, den här kostar också strax över 100 lappen. Med min kod etc så blir det här 100 kronor typ. Svinbra, verkligen, om man vill ha en rengöring. Så vilken två utav de här, till exempel du kan kombinera de här två,
du kan kombinera de här två, du kan kombinera de här två, tvåstegsrengöring. Fyra otroligt bra produkter. Jag har givetvis länkat allting här nedanför, så tryck på länkarna, läs mer om dem, jämför priserna, kolla på CeraVes andra produkter, kolla på Hiccups andra produkter, men där har ni fyra stycken solid rengöringar. Men jag tänkte också dra till med två stycken rengöringar till, som jag tänker prata om lite kortare. Och det är för att det här är en typ av rengöring som ni kan använda om ni bara vill ha en rengöring. Och då har jag tagit två väldigt snälla rengöringar. Och det är nämligen mitt absoluta, det här är ett av mina mest använda produkter. Eller ja, den här har jag använt mycket också, men mest använda märken genom tiderna. Det är nämligen La Roche-Posay. Det är ett dermatologiskt märke återigen. Ofta otroligt omtyckt och rekommenderat ifrån hudläkare och dermatologer. Det är hudläkare för fan, hudterapeuter, allt sånt där. Otroligt snällt. Det här är deras makeup remover milk. Det här är alltså en rengöringsmjölk. Tar bort smink, rengör huden bra. Om du bara vill ha en rengöring, ett jättebra alternativ, gör den två gånger. Sedan har ni en jättepopulär produkt som jag inte har haft hemma på ett tag, men som jag tycker om. Och det här är Squalane Cleanser ifrån The Ordinary. Det här är en otroligt billig cleanser, finns också i en större storlek. Det är återigen samma typ av lotion-konsistens som CeraVe Hydrating Cleanser, som smälter bort smink men också rengör huden. Så använd den bara två gånger så har ni två stycken absolut fantastiska rengöringar. Och det finns jättemycket bra produkter i hela La Roche-Posays sortiment. Det är ett sortiment som passar alla, de har någonting för absolut alla. Och har du problem mycket med känslig hud och så, jag har valt produkter som ska funka bra för typ alla, så att ni kan lära er en bra grund liksom. Men det här är ett superbra alternativ och kika jättegärna på La Roche-Posay. Jag har en eller två saker till ifrån märket som jag ska prata om. Och den här från The Ordinary tycker jag är en riktigt utstående grej ifrån The Ordinary faktiskt. Så rengöring är färdigt, se till att rengöra er hud ordentligt. Mycket, mycket viktigt steg. Efter att man har rengjort ansiktet så behöver man exfoliera huden. Och exfoliering, det är egentligen för att ta bort döda hudceller. Det är den huvudsakliga, vad ska man säga, användningsområdet till en exfoliering. Att få bort det så att det inte ligger i porerna och sånt och stör. Det är det man kan få blackheads av, du vet, på näsan, finnar och så, av att hålla huden exfolierad. Och i den här kategorin är det enda kategorin jag inte har en utav produkterna jag tänker prata om. Och det är The Ordinary's Lactic Acid. Nu, exakt den här sekunden innan videon, dubbelkollar jag om den har kommit in i lager. Och det har den. Men när jag beställde de sista produkterna för den här videon, för att jag verkligen ska kunna visa er dem, så fanns inte lactic aciden i lager. Lactic acid ifrån The Ordinary är en av mina absolut favorit exfolierande grejer i hela världen. För det första så är lactic acid en väldigt, väldigt snäll och mild exfoliering. Med det sagt så måste du ändå vara försiktig. Alla typer av syror etc. kan du överanvända. Kör lactic acid var tredje kväll ungefär, kanske till en början, och se hur du känner. Och för de flesta så räcker det, inte alla. Jag behöver exfoliera oftare än så, för att jag är torr, jag behöver få bort mina torrfläckar. Men lactic acid är otroligt snäll, och just den från The Ordinary är faktiskt en av mina absolut mest använda exfolieringar genom tiderna. Superbra nybörjarsyra, supertrevlig att använda. Ja, det är verkligen en av mina absoluta favoritsyraprodukter och en av The Ordinary's absolut bästa produkter tycker jag. Men när det kommer till en exfoliering som faktiskt ger omedelbara resultat, alltså som exfolierar huden, så är min absoluta favorit och egentligen det absolut bästa alternativet i alla prisklasser Dermalogica's Daily Microfoliant. Jag har gått till massa hudterapeuter. Alla jag någonsin har fått en rekommendation vilken exfoliering jag ska använda med tanke på mina typ atopiska eksem och försiktigt med huden, så rekommenderar i stort sett alla Dermalogica's Daily Microfoliant. Den här är jättedryg, och nu menar jag, jag skojar inte när jag säger att jag kan ha den här typ hur länge som helst, och det finns en babystorlek på den här som jag har länkat där nere. Jag tycker att om ni har svårt att hitta en bra exfolieringsprodukt så är det den här som gäller. Skillnaden med den här då är att det här är ett pulver. Den kommer ut som ett pulver. Och jag kan inte hälla ut i handen nu, men det man gör är, du blöter fingrarna så att de är blöta, det drinner om dem. Sen häller du ut lite grann. Och sen gör du ett skum. Det blir ett jättetunt, tunt skum. Det ska inte vara några typ, vad ska man säga,
kon i den, utan det är en, vad ska man säga, jag tror att det klassas som en enzym exfoliering, för det står att det är med salicylic acid och rich enzymer to polish skin to perfection. Och den har bland annat white tea, jag kan inte uttala det ordet, acid, licorice och så. Den här är helt vansinnigt bra. Och som sagt, jag vet att den är dyr, men alltså det är få hudvårdsprodukter som jag är så här, åh, det här är den bästa oavsett prisklass. Det finns alltid en motsvarighet på ett prisvärt alternativ. Men jag har inte testat en motsvarighet till Dermalogicas Daily Microfoliant någonsin. Alltså någonsin. Det blir helt så här, this is the best. Och den här kan du kan absolut använda den för mycket, men du kan typ inte använda den för mycket. Till och med på min känsliga hud, där mina, som sagt, jag har mest atopiska eksem här på ögonen, och där exfolierar jag ju inte. Men jag har ju också runt läpparna och ibland på kinderna, ibland på runt näsan så här och så. De har aldrig blivit irriterade utav den här. Otroligt snäll och mild exfoliering, men otroligt effektiv. Man ser otroligt stor skillnad. Och exfolieringen är verkligen A och O för att din makeup, hudvård, alltså din hud ska se jämn och fin ut. Och om du någonsin har problem med att ditt smink är kakigt eller lägger sig fult eller så, släpper på näsan och så, då är det nästan alltid bristen på exfoliering. Så man kan absolut kombinera både lactic acid och daily microfoliant, men du behöver bara tekniskt sett ena. Det är bara vilken typ av exfoliering som du föredrar. Okej? I en otroligt basic hudvårdsrutin så behöver du inte ett serum. Och jag kan inte rekommendera ett serum. Alla produkterna som jag har pratat om, nu har jag pratat om hudtyper, exfolieringarna passar på alla hudtyper. När det kommer till serum så är det jättesvårt att rekommendera något allmänt, för att ett serum ska ju liksom göra någonting speciellt. Där väljer du ju efter vad du vill att produkten ska göra, snarare än vad din hud redan är. Alltså om du till exempel har jättehög oljeproduktion, så kanske du vill ha niacinamid som hjälper till att balansera och stärka huden och balansera upp den till exempel, eller en starkare syra för att hålla ner oljan eller orenheter. Men det stora hela, om man börjar någonstans, det är ett återfuktande serum skulle jag säga. Ett återfuktande serum som hjälper till att stärka huden och plumpa huden och återfukta huden. Jag tycker ändå, oavsett hudtyp, att det är en jättebra sten att börja på. När du sedan har en rutin som du tycker om, du har bra rengöring, bra exfoliering, serum, kräm, solskydd. Nej, inte serum då, kräm och solskydd. Då kan du sedan välja vad det är du tycker att du fortfarande behöver korrigera i huden. Så jag måste säga att jag tycker inte att ett serum är ett måste. Och ni märker här att jag hoppar över både ansiktsvatten, essens och sånt. Det är ingenting för en nybörjarrutin. Alltså det är aldrig någonting negativt, men jag tror att när vi pratar om den här nivån på hudvården, vi ska börja om, whatever, skippa alla onödiga steg. Det betyder inte att de inte kommer göra wonders for your skin, men inte precis idag. Jag har i alla fall två stycken relativt, för serum är ju också ganska mycket dyrare än andra produkter, för att det är mycket mycket högre koncentrat, det är dyrare att ta fram, och man behöver väldigt väldigt lite av det. Så, de här serumen är inte jättebilliga, men de är ändå inte dyra. Det här är La Roche-Posay, deras det är i alla fall deras hyaluronic acid serum. Det är också ett anti-wrinkle repairing replumping serum. Och jag har också den här som jag verkligen har älskat, och det är Indie Beauties Intense Hydrating Pre och Pro Post Gud vilka svåra ord. Pre och postbiotic serum. Och det här är två stycken serum som jag tycker i slutändan gör ungefär samma. Återfukta på djupet, jobbar på att bygga upp hudbarriären, skydda huden utan att klogga igen den, och ger jättemycket lyster. Den här ifrån La Roche-Posay är otroligt populär. Alltså otroligt otroligt otroligt. Den har en lite tjockare hyaluronic acid konsistens, lite likt den jag alldeles ska prata om, för att jag har som ett litet kit att dela på med ifrån The Ordinary, men jag kommer till den. Väldigt väldigt skön konsistens, jag vet inte hur jag ska beskriva det. Och den här har lite en lättare konsistens som ändå går in på djupet ordentligt. Super super trevliga alternativ. Jag tycker egentligen om hela Indie Beautys vita serie. Det är ett jättebra alternativ generellt. Det är de parfymerade rosa som jag har lite svårt för. Men de vita är fenomenala. Jag har ju dag- och nattkräm jag ska prata om snart också.
Men det här är två superbra nybörjarserum om man inte riktigt vet vad man behöver till huden eller vad man vill göra. Man kan liksom inte, man kan få för mycket fukt rent krasst, eller huden kan snarare inte ta upp mer än en viss gräns. Men de här två passar perfekt på alla hudtyper, alla besvär. Väldigt trevliga om man har känslig hud, väldigt trevliga även om man har oljig hud, och jättetrevliga om man är som mig, torr. Superbra serum, absolut inte ett nödvändigt steg, men jag tycker att det är ett väldigt trevligt steg. Så har ni råd och tid och ork, så lägg absolut till ett av de här serumen. Men om du vill ha en basic rutin som du vill gå efter och bara, jag ska bara, du vet, då är inte serumet måste, måste jag säga. När det kommer till kräm då, så har jag 4 alternativ egentligen. För det första så har jag den här enorma tubben av CeraVe. Den heter exakt Moisturizing Cream. Och det här är, som ni ser, en helt enorm burk. Det här är precis, CeraVes produkter kommer i mindre burkar också, men det här är liksom 340 gram. Den här kan använda dag och natt, till, hela vägen från väldigt torr hud till en oljigare hudtyp. Som ni ser direkt nu när jag lägger på den, jag lägger till lite bara för att jag börjar känna mig lite torr ändå, så ser ni att den är ganska tjock i konsistensen. Det är verkligen en true cream. Den här går också jättebra att ha på kroppen om man vill. Det här är en av få hudvårdsprodukter. Oj. Det här är en av få hudvårdsprodukter. Ska vi se här, jag fluffade upp mina bryn helt. Som jag faktiskt kan använda både på kropp och ansikte utan att bryta ut. Man har ju mycket liksom mer delicate hud i ansiktet. Det här är liksom the OG, det här funkar så bra. Det funkar liksom så bra. Jag var jättemycket med återfuktande, hudbarriären etc. Och krämer, det är det det ska göra. Krämer ska återfukta. Det här är bra, jag skulle säga om du är torr eller normal. Kanske lite tung om du är oljig eller acne prone skulle jag säga. Och om du är det, så tycker jag jättemycket om. Den där går som sagt att använda både kväll och morgon. Ja precis, morgon och kväll. Det här är då de sista delarna i den vita serien ifrån Indie Beauty, som jag tycker är två superbra prisvärda alternativ. Det är deras Intense Bakuchiol Barrier Night Cream och Peptide och Ceramid Antioxidant Day Cream. Två otroligt trevliga krämer som gör det de ska, de återfuktar på djupet och passar otroligt bra på alla hudtyper. Och jag skulle säga egentligen alla hudtyper förutom den allra torraste. Jag tycker fortfarande att jag saknar lite när jag är som allra torraste de här. Men de är trevliga, jobbar mycket med lyster, jobbar mycket med hudtexturen, pigmenteringar. Jag tycker de här är jättebra, det är två superbra alternativ. Och den sista är faktiskt en dag moisturizer som jag måste tipsa om. Det här är Hiccups Honey Glow Priming Moisturizer. Och som ni ser har jag använt mitt exemplar otroligt mycket. Den här är så trevlig under makeup. Det här är en perfekt, den heter ju också Priming Moisturizer. Men det här är verkligen perfekt om ni till exempel har CeraVe, som ni smörjer in er med, men vill ha något lite extra under makeup till exempel. Och den ger också en jättefin lyster, så jag ville slänga in den här. Alla de här alternativen är superbra alternativ. Torr, normal, känslig, basic som fan. Normal, oljig, acne prone och kombo. Alla under makeup. Det är skillnaden, okej? Okay? Och sen pratade jag tidigare då om att jag hade ett litet kit, för att jag tyckte att det här var så himla trevligt, så jag köpte hem det för att kunna visa er. Nu ska vi se om jag kan få upp den här då. Oj, nu rev jag upp kartongen, men det gör ingenting. Jag ska ha den här kvar sen. Det här är, oj då, nu är det lite kaos här i. Det här är ett kit ifrån The Ordinary som är otroligt billig, egentligen med en full rutin. Förutom solskydd får du lägga till då. Det är rengöringen som jag pratade om tidigare, Squalene Cleansern. Det är deras Hyaluronic Acid Serum. Och det är deras Natural Moisturizing Factors. 3 stycken superbra produkter, de är också bra separat givetvis, de finns ju att köpa separat. Men det är 3 jättetrevliga, det här kittet var inte alls dyrt, under 200 spänn. Och ett jättebra alternativ om du till exempel ska köpa en julklapp till någon som aldrig har på med hudvård, vill ha någonting väldigt basic som funkar, det är liksom snäll rengöring, extra återfuktning och en kräm. Det här är liksom, det här är en färdig rutin som är supersmidig att använda. Så den kan jag verkligen rekommendera om ni vill ge bort en julklapp eller, ja men du vet, någon typ av present liksom. Jättebra, jag gav en sån här, ett liknande kit förra året till min mamma julklapp.
Och det funkade bara så himla bra för henne. Hon var jättenöjd. Och har fortsatt att köpa The Ordinary efter det. The Ordinary är ett jättebra märke. Men man måste ha lite startkunskap för att kunna välja ut vilka produkter som är bra för ens hud. Och jag tänker inte tjata om solskydd hela dagen. För att jag har flera. Jag kommer länka min video med favoritsolskydd någonsin. Och min absoluta favorit är ju La Roche-Posay. SPF 50, det är en fluid som är otroligt, otroligt lätt. Alltså vi snackar, den här är så lätt som man dör. Den bara rinner. Super, super trevlig, lämnar inget vitt kast. Och jag har som sagt en video på mina ultimata favoritsolskydd. Varför är solskydd viktigt? Jo, för det är det som faktiskt skyddar våran hud. Solen är den farligaste delen som kan skada våran hud. Cancer är en serious grej. Alltså hudcancer är den vanligaste cancerformen i världen. Och vi blir utsatta för UV-strålar året runt, vare sig det är sol eller inte. För att vara helt transparent så är det faktiskt en del månader i Sverige där det är otroligt minimal UV-strålning. Men du kommer inte hålla koll på exakt vilka dagar, för det kan variera från en torsdag till en lördag. Du kommer aldrig att hålla koll på exakt vilka dagar som det är noll UV-strålning och vilka dagar det är jättemycket. Plus att det kan ändras beroende på om du är hemma ute i din trädgård eller bara en bit bort. Så använd alltid solskydd året runt. Jag vet att det känns jobbigt, men alltså låt det vara en del av din hudvårdsrutin. Det är det bästa du kan göra för din hud. Så favoriten är La Roche-Posay. En annan favorit som jag tycker jättemycket om och som jag 100%, jag har med mig jättemycket solskydd till Zanzibar för jag gör ett stort solskyddstest. Men det här är en superfavorit och man behöver ungefär en golfboll i storlek. Är det kanske, nej, det här blev lite mycket. Men en golfboll i storlek för hela ansiktet. Och det jag brukar göra är att jag tar en golfboll. Och sen så kör jag ut i händerna. Och sen smörjer jag in. Och den här är jättelätt att jobba med. Kroppsmoussen är också fantastiskt, fantastiskt bra att jobba med. Den stora skillnaden med Evys solskydd. Och det är att man inte behöver fylla på lika ofta. Som ett annat. De har en patenterad, vad heter det? Formula på sin som gör att man inte behöver så. Den här är också otroligt vattenresistent, vilket är jättebra. Och väldigt återfuktande. Och som ni ser, lystergivande ja, men inte helt vansinnig. Och sen en favorit så här års för mig är Garnier's Anti Dryness Super UV. Det är deras SPF 50 som är i en lotion som är ganska återfuktande också. Bra om du är torr. För då kan typ ett solskydd som La Roche-Posay kännas som lite, ja, lite tunn helt enkelt. Som att man behöver lite mer. Så de är svinbra. Och det, hörni mina vänner, är min hudvårdsrutin. Om jag har, nej, det här är inte min hudvårdsrutin. Det här är min hudvårdsrutins tips till dig givetvis. Och som sagt, när ni ser den här videon så är jag på Zanzibar. Jag ska försöka den här dagen när det går upp att svara på lite frågor om det är någonting. Men hjälp varandra jättegärna nere i kommentarsfältet. Det är ett svårt ämne, men jag tror att ni allihopa kan hitta en rutin här som funkar till er, era partners, mamma, pappa, julklapp. Det här är hudvård is where it's supposed to be. Och back to basic är inte så dumt. En hudvårdsrutin behöver inte vara 12 steg. Även om jag tycker om att den är 12 steg, för det är så roligt, så tycker jag att det är jätteviktigt att man bygger en rutin som man faktiskt kommer underhålla. Det är mycket bättre att ha rengöring, kräm, solskydd än 12 steg, alltså som man gör varje dag, än en 12 stegs rutin som du gör varannan dag. Mycket mer effektivt om du gör din rutin varje dag. Tack för att ni kikar på den här videon. Glöm inte bort min kod hos Lyko. Lyko har ju alltid bra erbjudanden, så glöm inte bort att springa in dit och kika. Köp era julklappar, köp till er själv, bygg er en hudvårdsrutin. You do you. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Tack Lyko för det här fantastiska reklamsamarbetet. Alla produkterna är länkade här nere, så klicka loss på länkarna, läs om dem, välj era produkter och sen syns vi igen i min nästa video.